en stor, eller en enorm skål med ostbågar som faktiskt är Maria Montazamis absoluta favoritsnacks. Och precis bakom mig här så sitter hon just nu och visar upp sin nya väsk- och smyckeskollektion. Så haka på när jag snackar med Maria och kollar in hennes sjukt snygga grejer. Sen så har vi en rolig grej tycker jag här med Marias, med dina egna citat. Ja. Ska vi läsa vad som står här? Det har du alltid drömt om ett liv i och bli förmögen. Jag trodde inte att jag hade gjort det, men min mamma har sagt att jag har sagt det flera gånger att nu ska jag åka till USA och bli rik, och det är ju jättepinsamt. Så att, gud, har jag verkligen sagt det? Nu är du bott i Hollywood väldigt, väldigt länge. Men om du kan du någon gång tänka, hur hade det varit om jag aldrig hade åkt dit när jag var 20 utan att jag hade varit kvar i Sverige? Hur mitt liv hade varit då? Jag tror ändå på något sätt att alla människor har en drivkraft inom sig själv. Vissa har tur och får chansen att förverkliga det och utveckla det, vilket är fantastiskt. Och jag tror ändå att hade jag varit kvar här i Sverige, jag hade nog på något sätt ändå gjort någonting utav mitt liv och kämpat för att förverkliga mina drömmar. Men hade du trott att du skulle kunna ha ett 9-5 jobb eller 8-5 jobb? Jag tycker det är helt okej att ha ett 8-5 jobb eller ett 9-4 eller vad man nu kallar det. Jag tycker det är kul att jobba, jag tycker det är kul att vara ute bland folk. Och sen, ju hårdare man jobbar, ju fortare kan man klättra upp för stegen och verkligen komma och nå sina mål. Jag tycker alla ska ha ett mål. Man måste börja nere vid från början och sen lära sig och bara förbättra sig och sina moraler och sig själv som person. Sedan han var 14 år har han tränat varje dag. 10 tuffa pass i veckan är numera vardagsmat för ett av Sveriges mest okända OS-hopp, som just nu tränar här bakom mig på Eriksdalsskolan. Jo, jag vill hälsa henne att han vann i kampen mot Mikael Persbrandt om att få spela roll mot Angelina Jolie i filmen Beowulf. Jag ska träffa regissören och skådespelaren Fredrik Hiller. Förutom att han ska berätta allt om nya skräckfilmen Psalm 21 ska jag även ta reda på vilka demoner som förföljer denna skräckens mästare. Men tänkte, du har ju fått med en himla massa häftiga skådisar här. Ja. Björn Bengtsson och Jonas Malmsjö och Per Ragnar. Och... Mm. Hur fick du med dem? För det var ju ändå, hade ju ingen budget i stort sett alls. Ja, det kanske låter förmätet i Sverige att säga något, men jag misstänker att de tyckte om manuset. Att de tyckte att den var någonting som var intressant. Men blir man inte rädd själv nästan när man var där ute och det var mörkt? Ni hade inte så mycket... Jag tänker, Per Ragnar ser ju... Ja, Per Ragnar är alltid rädd för, va? Ja. Ja. Nej, men ja, det är faktiskt, alltså, vi sov ju över i det här huset. Och då kan jag säga, när jag satt där på kvällen ibland, i stort sett helt ensam, och det här mitt ute i skogen, såg ju inte en granne, va? Och tittade ut mot den här skeva ladan som liksom, jag stod ju och lutade så här, ja. Och det var gliper mellan liksom, du vet, plankorna så här. Då kan man känna såhär, Vilka är det som kommer uppträda här ikväll? Vi kommer att ha Hoffmaestros band som heter Schra, som spelar musiken åt Petter, Ison och Fille, Mange Schmidt, Rorschach och Peewee och Vanessa Falk. Har ni lite annorlunda inriktning också än andra tatueringsstudios? Ja, alltså vi marknadsför oss inte som en tatueringsstudio, vi är Salong Betong. Alltså, ja visst, vi tatuerar, men vi gör mycket annat också. Som vadå? Som fester. Har du någon spännande tatuering? Vad sa du? Har du någon spännande tatuering? Ja, jag har. Skulle man kunna få den här tatueringen? Ja, det blir klassiker som Vinden har vänt och lite... vad ska man säga? Men det blir bra, jag kan inte plocka ut. Det är, det är bara bra låtar. Kan du snurra ett varv? Du har så himla häftiga gafflar i håret här också. Jag är lite långsamt. Ja, snurra långsamt så vi inte missar en detalj här. Här har vi gafflar och ett snäckskal och ett rejält hår. Mm. Är det en massa löshår eller lite eget? Lite eget och mycket löshår.
Vi kan tillägga att Aira är faktiskt den äldsta modellen. 70 år är hon. Ja. Till skillnad från alla 17-åringar här ikväll. Och just hon pratar bara finska så att vi, Olle får berätta här. Ja. Vad är det du gör på Aira? Ja, nej, för här, hon är ju en av änkorna här. Så hon är en av huvudrollerna i min, vad heter det, min entré. För jag tycker och alla är änkor här kan vi tillägga, ja, i Olles entré. Ja, alla olika typer av änkor. Och unga och gamla. Men hur, när började du komma på att du ville designa, Maria? Jag var faktiskt tillfrågad av Åsa Åhman från Bixi och som undrade om jag ville göra en liten kollektion för henne. För det måste vara något nytt för dig. Du, man tänker på det som hemmafru, men nu byter du, nu är du businesskvinna. Ja, nu är jag en businesskvinna och det vill jag bara säga till alla att glöm inte det, att håll på era drömmar, att ni kan bli precis vad ni vill här i livet. Det plats ganska många läppglans i den här också. Läppstift, Sanna.